Hej och välkommen tillbaka till en annan video här på min kanal. Idag är vi tillbaka med en till episod av något random spel vi köpte på App Store. Och jag är PlayStation här. Store. I'll take you where you need to go. Ja, just det. Så vi prövar det här Omega Marvel Heroes Omega. Skit dålig grafik ska jag säga. Det är värdelöst. Jag tror inte ens nytt. Kolla nu, superpower laser! Han är jätteopig. Heter han typ Nova Star eller? Oh my god. Shit. Jag fann ingen aning. Holy shit, han håller på att döda mig. No can do. Nej. Fast det är dåligt att man kan inte köra två på det här. Jag tror det inte går. Vi kan testa öppet här videon. Och sen kan vi göra en video. Security's back okay. On. Oh my, what? Living lasers. Hail Hydra! Bam! Vänta, vi testar. Oh, Black Panther. Oh my god, om man kunde ha den där. Yet again, Nova reigns supreme. Nova heter han. Kan jag göra? Ja, du hittar. Fan jag också. Får se. Ja, jag undrar vad han skickar. Ska se sen. All hail Hydra. More like all hate bröstlaser. Oh, vad är det här? Dark Matter, eller? Vill du köra? Oh my god! What the? Vill du ta över? Oh, vänta. Får se. Equip. Blir typ snyggare då? Nej. Vänta, jag gör bara headsetet. Så att du har bättre. Okidoki, nu är jag tillbaka. Eller, jag är inte tillbaka, jag är bara här. Jag tänker köra någon annan gubbe. Någon som ser cool ut. Ah, han har ett svärd. Åh, vad ful han var. Modern Blade. Aha, jag måste vara inne HQ. Oh, hjälp, The Raft. Nu måste jag gå till The Raft. I need a jolt! Jädra, vad sa han? Whoa, what the heck? Breakout's not contained yet. Hurry it up. Okay. Main power grid. I'm not going back in that cell. Whoa, what the freak? Är det här en boss? Är det en boss? Living laser. Måste hila lite. Den här attacken är för OP. Åh, nej! Skjut lite laser. Hila lite. Döda han. Den ringde. Vänta, vi tar en paus här. Hej, Theo. Hej, hej. Jag är tillbaka för min kompis. Ja,
kompis ringde, eller? Oh my god! Oh my god! More power? Okay, I can take it. Oh, grattis! Vad var det? Okej, okay, bra, vart fan? Det känns som jag har gått fel håll. Jag vet inte om jag gör det. Går jag åt fel håll nu? Ja. Wow! Superfart! Fan, är det här då? Ja, här då. Nej men... Här då, nej. Här då. Tillbaka. Här står jag. Ska du ta över? När du spela. Ah! Va? Sturdy boots. Sturdy. Ja, coins. Varför har man med sig pengar om man håller på att råna vad de nu rånar? Va? Där är det igen. Oh my god. That should keep the rest of the cells locked up tight. I just wish you could have gotten here sooner to stop the bleeding. Hahaha! Die, you piece of shit! Vad är det där? Och man kan alltså... Och man kan inte se vem det är! Green Goblin! Fan! Oh, look! It's time to play! Nej, jag ska döda dig nu! I got more tech in my pinky than you do in your entire glider! Du är ganska dålig, får jag säga. Oh my god, Nick Fury! I have the course laid in. So, vill du köra? The assault was a spectacular success. If I do. Ja. Okej. Oh my god. Där är det. Ja, det är många, det är andra spelare. Oh my god. Flintstone 420. 420! Ska jag bli... jag hoppas Ant-Man kan bli liten. Oh. Civil War, Ant-Man movie. Det är typ ingen skillnad på dem, men... This is way better than a life of crime. Vänta, jag tror du har... Du kan bli liten. That's depressing. Ganska roligt spel då. Vilken ska vi bli? Eller Ghost Rider. Men där har de det. Ja, han var där uppe. Oh my god. Rocket. Alltså Spider-Man. Squirrel Girl. Oh, Spider-Man. Oh, det här är Iron Spider. Så det är den typ som man får det. Oh, Civil War. Oh my god, Homecoming. Det var ju den vi såg nu. Oh. Här. Spider-Gwen. Jag gillar den här mer. Jaha, Gwen. Amazing Spider-Man. Ja, oh, just det. Och just... Oh, man hade den där. Jag vill ha Homecoming. Den var snygg alltså. Ja.
stora ögon. Trouble? Near me? Who'd have guessed? Oh my god. Vad har den? Vad är X? Ja, jag kan inte slåss här inne. Engine. I think I have what you need. Nep. Okej, hur kör man? I suppose something in here might be what you need. Good Hulk. Nice Hulk. Calm. Calm. Oh boy. Vart ska jag gå om jag vill? Yeah, I don't think so. Okej. Oh, Deadpool. Eller ska vi bli han? Okej. Oh, War Machine. Thor. Sen fanns det inga mer. Kid, you better learn to keep your mouth shut. Lev. Oh! Unmasked. Oj, vad ful han är. Han är ju ful, unmasked. Does this mean my movie's getting a green light? Oh! Alltså till oh my, när kunde han teleportera sig? Maria Hill, agent of S.H.I.E.L.D. Ja, jag bryr mig inte. Hey, aren't you dead? Or was that the last issue? Story. Chapter 1. Hell's Kitchen! Woo! No. Okej. Jag tror vi ska köra den här banan sen sluta, eller? Agent Coulson. Ja. I'm one of the good guys. Oh my god, katana. When I find your sucker's gonna wish you left Daredevil take him in. Okej, är det här banan, eller? Ja. Oh. Men ni typ dödar varandra, det var dåligt. Hey, I'm good, but even I can't do that. Oh. Musiken gillar. Är det där Thor? Oh my god, Thor bara springer runt här. Va? My leg! Ära. Vänta, tar vi nu? Okej. Hey Tony, can I nu ska vi till the homeless shelter, I guess. Short, just a couple million. Okej. Okay. Så det där är pistolen. Och då, här är den där. Ja, skjuta någon! Ja, nu är du här. Ja, nu ska vi i alla fall in i homeless shelter. One. Det här är en kyrka. Nej. Sen, jag antar att vi ska snacka med honom. I knew it was only a matter of time before here showed up. Good thing too. The victim is right over there. What do you make of it? Va? Oj, är det... Vad ska jag göra då? Nej, men exam tror jag. Nej, men du måste gå mot. Cleaning up the kitchen, examining the cadaver. My suspicion are confirmed. There's no about Reynolds' handiwork. Shield agent Reynolds setting up a perimeter. Exit the old cathedral. Report to S.H.I.E.L.D. agent Reynolds. Kan teleportera dig? Ja, men... Boom! Där är Hulken. Här. S.H.I.E.L.D. Eller nej. Ja, här. I spent some time with Red Hulk and I have to say, you're much more fun than he is. Nu ska vi sluta. Ja, jag tror vi ska sluta videon här för att denna... En quick look på där spelet. Yes! Så jag tror att vi stänger av nu. Hej då!